Klockan är 6:30 och jag och Alice ska åka till Göteborg idag. God morgon, vi sitter på tåget och klockan är 6:49 och tåget går 6:20. Vi är helt ofixade, i princip nyvakna, för vi skulle gå upp. Vilken tid skulle vi gå upp, Alice? 6. Ja, 6:30. Och det gjorde vi inte, för att vi gick av så sent. För att jag har i princip väntat på din så sjukt mycket. Det har Alice också gjort. Så vi vaknade av att min pappa kom in i ett rum. Och bara, har inte ni gått upp än? Klockan är 6:30, vi ska åka om en kvart. Jag bara, oj! Och så skyndade vi oss upp och så packade vi det sista och klädde på oss och så var vi i bilen. Så nu är vi på väg mot stationen. Ja. Och jag har köpt min chocolate chip frappuccino. Ja, chocolate chip frappuccino, och ja, den är så god. Jag har saknat smaken. Jag drack den för första gången och enda gången. Hej Alice. I vintras när vi var här i Göteborg och hoppade. Och nu sitter vi här och äter. Vi äter varsin baguette med kyckling och bacon baguette. Och nu dricker vi chocolate chip frappuccino. Känner det. Nu står vi här och det kommer pendeltåg, vad snackar jag om? Det kommer, vad heter det? Spårvagnar här, och det är folk som kollar på mig genom spårvagnarna när jag står här och filmar med min mobil. Men whatever, och vi står här och vi står och väntar på att tåget mot Mölndal ska komma, för vi ska hoppa på det så vi kommer till Liseberg. Här kommer vårt pendeltåg. Nej, det är inget pendeltåg. Ännu en gång är det här en, vad fan heter det? Alice. Spårvagn. Här kommer vår spårvagn vi ska ta till Liseberg. Och jag är helt röd i pannan, och herregud. Det var det jag sa. Ja. Vad är detta? Ja. Har vi kommit rätt nu, tror jag. Ja, vi får hoppas på det. Typ så. Alice. Nu är vi nästan anlänt på Liseberg. Man ser. Vi kör inte, vi går. Vi filmar. Och ja, man ser atmosfär. Åh, vad läskigt. Och man ser Parishjulet. Åh. Och så ser vi universum, ett museum, någonting här.
Alice, går du och filosoferar? Alltid. Klart. We're here, finally! Efter typ letat efter en halvtimme. We're here! Nu är vi inne på Liseberg. Är det Geria? Va? Jag tror det är Geria. Det är Geria på Lotta på Liseberg. Fan vad han är. Ja, men vi kommer inte där. Eller du kanske kan. Men jag kommer inte göra det. Då kommer jag vara hemma. Och chilla för att jag har haft så jävla hektiska veckor. Men nu har vi precis gått förbi Lustgården och vi ska gå på Lisebergsbanan. Vi tog Lisebergsbanan första åket. Och jag är taggad, men det regnar. Så det blir mig lite såhär... Men vi får hoppas att det blir bra under, bättre under dagen. Nu är vi på väg här till Colorado. Funderar på att det kanske inte är jättesmart att gå Colorado. Vad tycker du, Alice? För att det har regnat och det kommer säkert regna. Och så blir vi blöta och så kanske det blir torra. Vi ska gå på Colorado. Ja, nu har vi åkt Colorado. Och vi blir blöta och vi bara, vi blir aldrig blöta. Sen bara, jo. Det ser ut som jag har shorts på mig. Ja, det ser ut som några kissar på sig. Ingen vacker syn. Nu ska vi gå och åka baller. Nej, det var ingen smart idé, bara för att det är så mycket folk. Och när det är kanonen är stängd, troligtvis, tror jag. Vi sticker till slängungarna. Stängd! Vi sticker till slängungarna. Slängungarna. Vi sticker till slängungarna. Jag vill också slängungarna! Ja, det gör vi. Nu står vi i kön till Slumride. Och jag känner att vi har inte ens kommit in i, så det kommer nog ta typ 40 minuter för att komma in. Ja, nu sitter vi här i Flumriden. Hon har lite start. Ja, för det sitter två personer bakom oss också. Men det är typ ett år sedan jag åkte... Det är 3 år sedan till mig. Flumride, så man bara... Jag kommer ihåg att i somras, när vi var här på mitt förra vlogg då, så en kompis till oss åkte den här. Här köpte ni keps och i sista backen så flög den av hans huvud och tappade det. Han var så ledsen. Ja. Hej. Ja. Jag helt... Alltså när vi skulle gå av så där killen som så här skulle ta emot typ svettemackor på oss, jag bara... Alltså jag är helt genomblöt. Men vi ska åka gasten igen. Vi ska åka Flumride igen senare. Tror det var under tiden vi det är... Ja, för då blir det mycket, mycket mindre kö. Nu står vi här
kunna på väg ut till atmosfär och höjdskräck, alltså atmosfär och helix. Och vi ska äta på Burger King. Sen får vi väl se vad som händer ut efter det. Nu har vi varit på Burger King och ätit, som ni såg. Och nu så, om några minuter här, kanske typ en, två, så kommer vi gå förbi Lisebergsbanan. Ska vi se hur långt här är på den? Ja, det kan vi göra. Det var lång kö på både bander, för det var 5-6 minuter och på Lisebergsbanan var det 30-40 minuter. Så vi får se om vi ska göra något annat. Jag vill ha sockervadd, så vi ska se om vi hittar något sockervaddstånd. Vi bestämde oss för att gå och åka Sagoslottet, så då står vi i kön och ställde oss precis. Alice aldrig åkt Sagoslottet. Jag hoppade en gång och när jag var liten, tror jag. Det är väl det enda. jag och Alice bara, vad ska vi gå nu? Och så kollade vi på hennes mobil. Så var typ alla, och då menar jag typ alla roliga attraktioner, typ 30-40 minuter. Eller 30 plus. Eller okej, jag vill säga 40 plus minuter. Och typ alla. Så vi bara, fuck nej. Så vi har köpt 7 stycken olika. Den här, vad heter det? Lakritssnören. Mm. En jättestor popcorn och 2 små supergulliga drickor.
Vi står här och kollar på genrepet. Vi är här. Jag har bara... Ja, men håll med mig då, alltså, ni, ja, jag var ju sänder, men ja. Är det gore? Jag kör mina oxar och jag hässar mitt hö. Här var gnor och trälar och till sist ska jag dö. Hallå! Alisa tog Felicias mobil. Like the bitch! Det är så pinsamt. Alice. Vad? Alice. Vi ska gå och åka Lisebergsbanan nu. Sen efter det... vad heter det? Flume Ride. Och sen efter det Bandler. Och sen tror jag vi åker till Tjörn. Nu står vi här. Ännu en gång på Lisebergsbanan. Efter, oj. En halvtimme väntan. Jag vill åka längst fram. Wup, wup. Men då byter vi plats. Ja, så jag åker längst in. Mm. Okej. Okay. Vart upp, vart upp. Vi står här på Flume Ride igen. Och det är så mycket bättre kanske att vi typ flyttar på oss hela tiden. Och vi har åkt Lisebergsbanan nu. Och det var så sjukt kul. Jag vet, alltså det typ gick hur fort som helst. Men ändå inte. Den är jättelång och det gick jättefort. Det var... ja, konstigt, men det var jättekul. Och det blir väl den här. Och sen får vi se om vad det är för kör på Balder. Balder. Ja. Hoppningsvis blir det väl båda. Men vi får se vad vi har tid. Vi har alltså åkt Flume Rider för andra gången. Och det var jätteroligt för att vi satt längst bak och vi blev inte blöta. Typ inte. Och nu står vi här i kön till Balder. Och det var 50-60 minuter. Och vi står i princip i början till kön. That was epic. Det var fett kul att åka Balder. Nu står vi i Colorado. Och det blir troligtvis det sista åket för... Alice ringde sin pappa, så de är på väg och ska hämta oss nu för att vi är, alltså jag står seriöst och på att somna i kön. Och jag är fett trött. Så vi ska väl hem om någon halvtimme, timme eller så. Nu så har vi åkt Colorado för andra gången. Vi ska åka Lisebergsbanan igen. Ja, vi ska kolla tiden på Lisebergsbanan. Om vi hinner åka den. Och sen blir det hem. Nu står vi för tredje gången i Lisebergskön och det blir det sista åket vi åker troligtvis för mig i år om Liseberg inte är öppet i höst, om vi åker dit i höst om det blir så. Så är det här det sista åket, det är sorgligt men det finns nästa år också. Nu sitter vi här i bilen. Och jag är fett trött. Klockan är lite efter 9 och nu ska vi hem till Alice stuga. Och vi ska typ sova. God kväll. Alice har sovit. Men här har vi sina fortryck och bite size. Men det är här jag kommer avsluta min vlogg. Hoppas att ni tyckte om den. Så ses vi nästa video.